välkomna till Morningstar. Det kanske är så att du nu i din trädgård eller kanske på skolan eller sådär har ett träd. Det kan till exempel vara ett äppleträd eller ett körsbärsträd eller ja, något fruktträd. Och nu på våren så brukar de blomma väldigt mycket. Hemma hos mina föräldrar så har de ett äppleträd som blommar väldigt mycket. Men just nu håller de blommorna faktiskt på att försvinna, att de dör bort. Och det kan man ju tycka är lite tråkigt, för det var ju väldigt, väldigt fint när det var massa blommor på det. Men bara för att blommorna dör så betyder inte det att det slutar där, att trädet har gjort sitt och att det inte kommer hända något mer. Utan nu kommer det ju faktiskt börja växa frukt på det trädet, och det är ju dem man vill ha, det är det man vill äta. Och så kan man ju tänka, för snart är det ju pingst tror jag. Ganska snart, visst är det Lennart? Mm, ja, om några veckor. Lennart, han står bakom faktiskt. Ja. Och efter påsk så, Jesus dog ju på påsk. Och då kanske lärjungarna tänkte, ja det var det. Nu var det slut, nu kommer det inte komma något roligt. Precis som blommorna där på trädet, nu kommer det inte bli någonting mer. Men det blev det ju, för Jesus han återuppstod ju. Och sen vid pingst, det är då som han åker upp till pappa Gud i himlen. Men det är ju inte slut där bara för att han försvinner. Utan det var då som han gav oss en uppgift att gå ut och berätta för alla människor om att han lever och att han är väldigt, väldigt bra. Alltså fortsätter det, precis som med trädet som får frukt och sådär som man kan äta och ha hela sommaren. Och Jesus han åkte upp och han försvann, men det slutar inte där, utan vi får faktiskt följa honom hela livet. Och berätta om honom, det är väldigt bra. Du får ha en mycket fin, kanske dag eller kväll eller vad det kan vara när du ser detta. Så syns vi imorgon.